Igår var det travtävlingar på Axvalla travet och vi fick se två stycken fina vinnare från Åby travet. Vi börjar i det fjärde loppet där Eddie Seca tog en kuskseger. Han rämnade ju fram många vinnare, men nu tog han även sin första kuskseger sen han har haft svensk licens. Det var med hästen Carry Icon som har satt sig utvändigt ledaren och småtryckt hela vägen, lite som Christoph Martens gjorde mot Sebastian K i ett OB stora pris för några år sedan. Problemet för Martens var ju att han inte vann loppet. Det gjorde Carry Icon och Edwin Seca. 20 000 kronor i första pris. En 15,0 blev segertiden. Det är Seca Stable AB i Torestorp som äger den hästen, som har vunnit fyra av karriärens 22 starter. Carry Icon alltså. I lärlingsloppet som var det nionde loppet, ett Vången Cup-lopp, fick vi se en mycket snygg styrning av Claes Olsson som jobbar hos Robert Berg. Han körde sin pappas Mats häst Snow Angel som har ett härligt ägargäng kring sig. Snow Angel hade spår ett bakom startbilen, fick tredje invändigt. När flera av konkurrenterna försökte dra ut sina hästar i andra respektive tredje spår under slutrundan, så höll sig Claes kall och körde rakt fram. Det blev en perfekt lucka i rygg på ledaren i början på upploppet och Snow Angel sköt till mycket elegant och vann loppet på 1.14,7. 30 000 kronor i första pris var det till Mats Olsson med flera, som alltså äger Snow Angel.